Hej och varmt, varmt välkomna till Kina Skit 10. För att fira det 10:e avsnittet av Kina Skit så tänker jag att jag ska åka till Kina. Okej, så det kanske inte riktigt blev Kina, men jag är ju i alla fall i Asien. Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till eran favoritserie Kina skit. Så det är alltså det 10:e avsnittet. Och för att fira 10 avsnitt så åkte jag alltså inte riktigt till Kina. Det blev väl bra. Så som vanligt så ska vi idag ta en titt på lite produkter och så ska vi testa om de verkligen funkar så som de säger att de ska på Wish. Så vi tar och sätter igång direkt med produktnummer. På denna påsen står det alltså Magic Props som innehåll. Så vi ska se vad det är i. Oj! Här har vi alltså en ett magitrick kan man säga. Det är alltså en fake tumme som du ska stoppa i en sån här sjal. Du ska på sig den här fake tummen och få tummen. Det ser jättedumt ut. Ser det ut som en riktig tumme? Men nästan då kanske. Om man tittar snabbt här. Hej allihopa! Då märker man inte det. Vi får ett test på det här i alla fall, se om det funkar. Hej allesammans, idag ska jag Idag ska jag visa er ett trolleritrick. Jag vet inte riktigt hur man ska göra det, jag har inte övat. Som ni ser här har jag en helt vanlig sån här duk. Och den här ska jag nu trolla bort. Jag tar den här. Då stoppar jag ner den i min hand här. Ser. Okej, och den är borta. Var är den? Jag vet inte. Tittar man noga, då ser man verkligen att det här är en fake. Jag ska testa lura någon med det här. Så trollar du trick för dig. Nu ska jag då trolla bort den här. Så. Och. Hur gjorde jag det? Det funkar. Så magitumme. Gillar du trolleritrick och sånt så köp den absolut. Den var gratis om jag minns rätt. Ja, det säger vad den ska göra så bra grej. Vi går vidare. Okej, vad har vi här då? Där tror jag att jag vet vad det är faktiskt. Titta vad söt! Detta är alltså en solar powered toy car. Det är en liten bil med en solcell på. Så hur den här ska funka då är att man ska lägga den på marken där det lyser sol och då ska den köra. Så det här blir absolut upp till bevis. Okej, det är dags att testa solcellsbilen. Så här ser den ut. Väldigt, väldigt liten. Så jag ska helt enkelt testa att sätta den här i starkt solsken, för det är starkt solsken här i Thailand. Så får vi se om den åker framåt. Skugga. Sol. Skugga. Sol. Kolla, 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 kolla. Solcells. Styr. Den är helt galen. Solcellsbilen. En absolut succé. Den funkade så mycket, mycket bättre än vad jag trodde. Tillbaka till studion. Den funkar faktiskt riktigt bra. Så absolut, köp den om du vill. Gratis. Har vi något mer att säga? Nej, jag tror inte det. Vi går vidare till produktnummer. Okej, det här. Tänk er situationen. Ni ska lyssna på musik med er kompis. Då måste ni säga att dela hörlur. En i ditt öra, en i din kompis öra. Du hör inte musiken jättebra. Kolla på det här. Den stoppar i mobilen. Så får du plötsligt 2 stycken sådana här uttag. Hur himla bra grej och hur himla enkelt är inte det här? Sen vet jag inte om det funkar än. Det får vi helt enkelt testa direkt. Okej, så jag vill kolla på en YouTube-video med hörlurar och Agnes här vill också se på den här YouTube-videon. Den här först. Klick, mina hörlurar. Klick. Så nu har vi alltså 2 par hörlurar ur mobilen. Se då om båda hörlurarna faktiskt får ljud. Jag hör. Hör du? Ja. Så hörlurssplitten som används just nu funkar utmärkt. Jag märker ingen dålig kvalitet eller någonting. Så tillbaka till studion. Det är den här lilla enkla grejen. Alltså jag måste verkligen, verkligen rekommendera den. För den var så smidig. Faktiskt väldigt snygg. Funkar perfekt. Den här borde man nästan alltid ha med sig i fickan. Superbra köp. Vi går vidare till produkt nummer
Flintstones står det som description. Och det här är någonting som jag som är uppväxt som scout har lärt mig att använda. Det är alltså en metallgrej här också. Om man så här, då ska det bli små gnistor, så sätter man den här till exempel på något som man vill få börja brinna. Ja, ungefär så, då ska det alltså bli gnistor och det ska kunna börja brinna. Vi får helt enkelt testa om vi kan göra en eld med det här. Jag befinner mig nu inne i en djungel här, för jag tänkte att jag ska nog inte göra det här experimentet på hotellet, för jag vill inte starta en eld såklart. Okej, men här har jag alltså torrt löv och jag har vår eldstart. Nästan. Nu är jag nog lite för dålig på det här för att verkligen få det att börja brinna. Men ni ser ju att den här eldstartan, den funkar verkligen. Jag har fått glöd i löven. Och om jag skulle fortsätta lite till skulle det nog börja brinna, tror jag. Tillbaka till studion. Flintens stil funkar absolut. Den kan jag nog rekommendera. Jag tror inte den kostar alls mycket. Om du är i en överlevnadssituation där du måste tända en eld, då är det väldigt, väldigt bra att ha en sån här. Jag tycker att vi går vidare till den sista produkten. Och det här är faktiskt någonting som jag har haft på Kinakut innan. Men jag blev lite missnöjd över hur resultatet blev när vi testade. Ser ni vad det är? Kommer ni ihåg det här? Det är alltså en supermega jättestor ballong. Ni kommer ihåg vad som hände förra gången när vi skulle fylla den här med vatten. Den har inte blivit så himla stor, så jag tror att den här kan bli mycket större. Så jag ska försöka få den att nå sin maximala storhet och sprängas av sig själv, inte bara för att vi råkar rulla ner från backen. Det blir helt enkelt det sista testet. Okej, istället för att fylla den med vatten som vi gjorde förra gången, ska jag denna gången testa att fylla med luft. För jag tänker att det är mer kontrollerbart. Den som var fylld med vatten kunde vi så knappt röra, för den var så himla, himla tung. Så jag ska fylla med luft, kanske sätta en lampa på den så att den lyser ute i mörkret. Så får vi se om det blir gott. Då är det typ vanlig ballongstorlek på den. Jag börjar bli yr. Det är nog dags att ta ballongen utomhus. Nu börjar den säkert nå sin maximala storlek här. Den är väldigt stor. Okej, vi misstänker att bollen har nått sin största storlek här. Vi ska gå och testa lite vid poolen hur kul det är med en sån här stor ballong. Flyger så bra! Nej, lyser! Nu ska jag kasta det så högt jag bara kan. Min slutsats är att man kan ha väldigt, väldigt kul med en sån här ballong. Tillbaka till studion. Så då har tyvärr slut på varor för denna gången. Men det kommer komma mycket mer Kinaskit. Vanlig Kinaskit, inte Kinaskit i Asien, utan hemma hos mig. Så se fram emot det, prenumerera om du inte redan gjort det. Och framförallt tack för att ni tittat på denna videon. Så syns vi snart i nästa video.